Hallå, är ni här? Vad kul! Här kommer jag och ska dela ut julklappar till mina nära och kära. Men ni är ju en av dem. Så kan jag passa på att läsa upp en visa för er. Jul, jul, strålande jul. Gläns över vita skogar. Himlens kronor med gnistrande ljus. Glimmande bågar i alla Guds hus. Psalm som är sjungen från tid till tid. Övriga längtan till ljus och frid. Jul, jul, strålande jul. Gläns över vita skogar. Ja, riktigt fin. Men nu ska vi ta tända det fjärde och sista ljuset. Kakor. Och till det kommer även ett rim. När fjärde ljuset brinner, vi hämtar julegran och alla människor räknar. Du före dan, före dan, före dopper dan. Men julen handlar ju inte bara om klappar, den handlar om sina nära och kära. Så jag tänker att jag tar med mig det här tillbaka till tomtekidsen. Så får IMF önska er en riktigt god jul. Hej då! Schysst porslin, här kommer tomten må gilla.